Åh, där kommer första! Ja, var jag inte beredd. Oj, jäklar! Alltså det här. Tjena! Ha. Då var det dags igen. Årets harrpremiär 2024. 14 juni, harrpremiär. Nej, för fan. Nej, 15. 15. 16 idag till och med. Harrpremiären var igår, men igår var det inget roligt väder. Nej. Så vi skippade det. Så det blir idag istället. Ja. Lite växlande väder, ganska varmt. Kommer lite regnskurar, men kanske att det är lite kläckning. Vi får se. Så idag kör vi bara flugspö. Ja, det blir bara fluga. Ingen spinnare idag inte. Vi får se, vi ska ta oss ner till älven och det är ett känt ställe för många här. Det är ju ändå, vi är inte så långt ifrån Kiruna. Nej. En av de större älvarna här. Bilnära fiske kan man säga. Det finns ganska många ställen kring Kiruna som är bilnära. Lätt att komma åt och det finns några pärlor. Med ganska fin size på fisk också. Jo. Så det ska man inte förringa helt enkelt. Så nu svider vi om och så drar vi helt enkelt. Ja, vi drar. Yes. Syns det vatten? Ja, det är ganska, ska säga att det är ganska lågt vatten för tidpunkten på året i den här älven. Det brukar kunna vara ganska högt vid det här laget. Men snösmältningen gick ju så fort när värmen slog till. Så jag tror det är ganska ypperliga förhållanden faktiskt vattenmässigt. Så det ska bli intressant att komma upp till selet där vi ska fiska. Förra året var det ingen riktig snösmältning. Den drog ut så vattnet steg inte. Så fisken kom aldrig upp till selen riktigt. Mer öring där uppe förra året än vad det normalt sett brukar vara. Men det brukar vara majoriteten här. Men nu verkar det som att det har varit en ordentlig snösmältning i alla fall. Och högt vatten och att det har gått tillbaka nu. Så vi får väl se. Ja, här är fint. Här brukar man kunna få harr i poolen här. Jag ska provkasta. Passa på att vila lite grann. Det var så jäkla varmt. Kanske är för tidigt för att fiska med torrfluga på ytan. Det kan vara så att kläckningen inte riktigt kom igång än. Får man nog prova på nymf som Lukas gjorde. En balsanymf. Fortsätt en bit uppströms och hålla Lukas i sällskap. Den här kanten på andra sidan brukar det kunna stå en hel del fisk in mot videsnåren där. Se om det är någon vak eller om man kommer bli tvungen att sätta på någonting som sjunker. Känns som att det borde kunna kläcka lite grann. Det är ganska varmt. Vi har väl en 17, 18, 20 grader kanske till och med idag. Ja, vi ska gå fram här framme ska vi se hur det ser ut där. Ja, där tyckte jag att jag såg ett vak faktiskt. En bit ut här. Där var ett till vak. Fint. Ska vi bara sätta oss i position. Se så att vi kan ett till rakt där ute. Fina harvak. Man kommer behöva vada ut längre upp och sen ta sig neråt och fiska. Men ska jag ta och vänta in Nelson. Jag tror han var tvungen att ta sig lite kläder. Så han kommer nog när som. Den här stenen brukar alltid stå fisk ute i strömmen. Det går på den strömmen på andra sidan. Ja. Men det brukar jag ha precis här bak i
Det var några större stenar här framför den här. Där brukar det alltid kunna stå fisk. Ska se om man tar sig över här. Utan att, ja, man tar sig över det med alla gånger, men utan att plurra. Det är alltid lite sketchy att vada första gången för säsongen. Det är lite teknik att vada. Man måste alltid se till så att man har stöd på rätt ben uppströms så att man är stabil innan man tar nästa steg. Med det sagt så är det inte alltid att man lyckas med det här. Får vi se. Sådär. Elsa, han tog sig den vägen. Där borta. Jag provar att lägga något kast här innan jag går vidare. Den andra strömmen brukar kunna också ge någonting. Men jag är lur på att nästa aktiviteten är nog faktiskt under ytan. Jag vill ju inte släppa det än i alla fall. Och där kommer första. Ja, var jag inte beredd. Jag small det. Första harr. Ja, den är fin. Oj, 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 den är fin. Nej, stor. Oj, jäklar. Alltså det här. Jag kommer och kolla. Ja. Årets första harr på fluga. Vad var det? En ismåpuppa. Ja. Oj, oj, oj. Vilken tjusig fisk. Ja. Dra upp fenan på den. Kolla. Vilken segel. Ja. Låta den. Återhämta. Man hör att det vakar lite här och där, men man hinner inte se. Men här bak i stenen brukar det kunna vara ganska så fina. Det är ingen riktig kläckning på gång än. Så det är som inga insekter på ytan. Så jag tror att man ska prova med något som går lite djupare. Man kan ju vara lite svårflörtad nu innan kläckningen kommer igång. Så att det är framförallt med torrfluga. Ja, det är verkligen fridfullt det här med flugfisk. Läsa av strömmen och försöka få till en bra kast. Lägga flugan där man vill ha den, helt enkelt. Flugfisk är ju lite av en konst. Nelson, han har fisk på. Han var inte ens med. Jag var inte ens med. Jag skulle bara dra upp kameran här och så smaller på en mindre harr här. Nej, vad fan. Är det en sik? En jävla sik. En jävla sik. Ja, kolla. Det är det fasiken. En sik. Det har vi aldrig fått här tidigare. Nej. Det var oväntat. Och så är den svalt kroken och djävulsk. Hade du inte tång? Nej, ryggsäck. Nu löser vi det här. Ja. Ja,
Vad funderar du på? Funderar på vad man ska slänga på för fluga. Men det verkar väl bli lite stiltje nu i fisket. Det är som ingenting i fart. Nej, det är ingen vart just nu. Riktigt trögt har det varit nu ett tag. Så nu håller vi på att fundera lite på vad vi ska Red fiska. tag, men det känns lite för tidigt för en red tag. Det är ju... Här, där ska vi se, det är svårt att fokusera, men där har vi den som har tagit Ismo-puppan. Den där. Den är så original Ismo. Här är ju fast en storlek mindre. Vi ser. Den där blir suddigt, det är för nära. Här är Ismo-puppa. Som man ser underdelen. Så. En liten sak. Och väldigt bra på harr. Den här, ja. Jag skulle nog säga att det är en topp 3-fluga när det gäller harr. Som sagt, de där gör ju Ismo här från Kiruna. Och vad sa han? 4-5 dygn att göra en fluga. Ja, med alla moment. Mycket kärlek, mycket penslande. Men annars är det mycket, alltså förtyngda haröran, guldskallar. Jag fiskar mycket med Europa-12, ganska mycket klassiska mönster. Superpuppa. Här är ju muddler. Typ. perfekt göring. Ja. Muddler. Så fiskar vi ganska mycket. Jag själv brukar fiska ganska mycket klinkhammer och superpuppa också. Ja. Också några favoriter. Ibland kan man klippa superpuppan så att den blir lite mer flytande. Ta bort lite hackel på den. Men vad sa du att du hade för spö? Ja. Jag har en Sage. Ja, just det, var spöet som var äldre än dig. Den här köpte jag på 2000. 2000. Och så, det var ett tag sedan. Den här var ju ändå bland typ de första fyrdelade spöna. Ja. En Sage Graphite 2. Och du fiskar en klass? En klass 5. Klass 5. Klass 5. Det är väl ganska standard. En standardklass 5-6 där omkring. Öring i lite mindre vatten egentligen, ska jag säga. Det här är ju en ganska skön spökasta och med tanke på sin ålder så fortfarande stadig i klingan. Ja. Rullen, en klassisk loop. Looprulle. Också aluminiumrulle, också gammal som gatan. Men så grejerna håller ju. Ja. Det är ju, kan man bara hand om det så? Linan har jag bytt några gånger. Det börjar kännas att det blir dags att byta igen. Den bara var lite torr och jag du var lite dålig på linvård. Jag pratade tidigare om den där att man är så där, man fiskar ända in i hösten. Sen till hösten, man sätter ihop grejerna, sen lägger man dem på hyllan. Sen när det väl kommer, nu är det dags att flugfiska, just det. Ja. Tar man fram rullen och där man som inte gjort någon vård för lidarna skulle egentligen hängas. Jävla myggjävel! Är det mygg? Ja, nu måste jag pausa här. Nu måste jag fan spruta lite myggmedel. Kommer tillbaka. Myggen är ju inte svinmycket mygg, men de är jobbiga de här första. Det här är ju Lifesaver. Bushman. Bushman. Och sen den där är ju den svenska varianten av Bushman. Sen finns den där australiensiska med typ... Den som inte är laglig i Sverige. 10 gånger med DDT så att allt dör till. Men jag skulle säga att det här är nog number one av de svenska som säljs på svenska marknaden. Den slår allt. Ja, jag tycker det. Det är inte för att vi köpta eller sponsrade eller någonting. Nej. Det är helt klart. Och så luktar den ganska gott också. Man kan ju faktiskt ha den om man ska gå på galej. Men jag fiskar med en Vision GT4. En klass 5. 9 fots. Alltså det 9 fots är väl ganska standard, skulle jag säga. Den här har jag haft ganska länge. En GT4 rull också, klass 5. Jag har en Vision Vibe 85 lina. Det är lite mer skjutlina. Jag gillar dem som man kan rollkasta lite och sådär också. Ja, ett ganska allround spö skulle jag säga. Inte överjävligt dyrt och inte svinbilligt heller. Det är sån här, jag vet inte, 3 500-4 000 kanske för spöt. 7 000 med rulle någonstans där. Men ett bra öringspö. Lite mindre vatten, man behöver inte kasta så jäkla långt. Men det går att kasta långt med det också.
Men ja, så är jag jävla nöjd med. Det var det om spöna. Så Ja. nu är det bara... Och flugor, det är väl som sagt. Jag fiskar mycket ismopuppa när jag fiskar harr. Haröra, förtyngd med guldskall eller inte förtyngd. Superpuppa, klinkhammer. Sen beror det lite på vad det är som kläcker också. Är det nattsländer så är det streaking caddies eller elcar caddies eller de här alltså. Det beror lite på vad som händer helt enkelt. Skönt att få komma ut och börja svinga fluga faktiskt. Jo. Man är lite ringrostig men det sitter ändå. Ja, man är jäkligt ringrostig. Sen känner man ju linan är ju torr som fnöske så att man hade behövt smörja den lite grann. Ja, så får du helt enkelt investera i en ny lina. Jo, nej, det ska jag investera. Jag har ju en liten lista. Jag har faktiskt investerat i ett nytt spö. Ja. En klass 2. Klass 2 kanske lite väl tunn för det här fisket. Det hade varit kul att drilla under hörarna på en klass 2. Ja, då får du slita. Ja, man har fått slita. Men jag ska investera i en ny lina och lite annat här under sommaren. Ny hov, lite mindre hov. Ja, anpassa för... Och sen eventuellt kanske måste ha nya vadare för jag kände att det var lite blött i ljumskan. Man vadar lite på djupet så. Ja, det är inget bra. Nej, det är nog saker och ting slits man använder. Ja, vi ska ta och prova se om vi hittar något mer här en liten stund till innan vi ger upp. Jo. Ja, otroligt fint väder. Lite vind. Dock inga kläckningar att tala om på ytan, men ändå lite tidigt. De brukar ju som ismopuppan hamnar ju som i ytfilmen lite grann så. Den blir som en nymf nästan fast för den flyter. Ja, otroligt fint. Ska vi bara försöka hitta lite vakande fisk. Ja, det var lite roligare. Och jag har sett. Ser vi den här stenen rakt fram. Här står det en fisk. Vi ser om vi lyckas med det här. Det är ganska spännande. Nej, längre bak. Där. Där satt den, vilket jävla tag! Snacka om spot on. Den stod precis där. Fy fan. Den så jäkla... Jag såg den vaka inne vid stenen. Första kastet. Ja, nu är det ganska redig bit det här också. Oj, jäklar. Vad stark den är. Aha, han vill inte ge upp i första taget. Jag såg ett försiktigt vak inne vid stenen. Han är lite fart i den ändå. Ja, han vill inte. Nu. Ja, det är typ samma size nästan. Nu kommer det, rakt in i håven. Nu kommer det, rakt mot. Ja, det... Han dunkar mig i foten. Ja, fy fan. Jävla fin size i de här harrarna här. Nej, små puppan, den är säker. Nej. Nej, men den kiloskitten också. Ja, jag skulle tro. Ska ta och bara sätta fast den. Andra fina harr. En bra premiär det här. Ja. Det är som bra size. Ja, det är... Storleken kan man ju absolut inte klaga på. Något mindre. Ja, något mindre än förra, men Men inte långt ifrån. riktigt fina.
Ja, snyggt. Jävlar. Boop, boop, boop. Nej, det verkar inte bättre än så här. Det var nog inte min dag idag. Fick nöja mig med en sik. Så ja, vi provar oss neråt en bit och så ser vi. Men inte alls på hugget fisken som jag hade förväntat mig. Så Lukas han har redan börjat gå mot bilen. Så jag var på några kast här. Jag tror vi får call it for the day. Får nöja oss så här. Med en sik. Ja. Vi syns väl nere vid bilen då. Vad säger du? Hur gick det här? Det gick ju ganska bra. Det gick bra. Ja. Det var ju ändå 2 fina röding. Du hade Harrar. hoppats på. Jag hade hoppats man hade fått röding. Ja. Inte riktigt. 2 fina harrar. Ja, Så det en bra start på säsongen. tycker jag Så att kan man inte klaga på. nu drar ju Lukas på semester från och med imorgon. Japp. Sen drar jag om 2 veckor så vi kommer inte se varandra på typ, vad blir det, 5, 6, 7 veckor och sånt där. Det kanske är bra det. Hur fan ska vi lyckas det här då? Utan fiske i 2 månader nästan. Nej men det är, nu är det som packa ihop. Du ska hem och packa färdig bilen och jag ska nog göra mig klar för jobb imorgon. Så, att, Så blir det. så blir det ibland. Ja. Men tills nästa gång så får jag önska er en skitfiske. Vad säger du? Skitfiske. Skitfiske. Bra sommar. Ha en bra sommar så syns vi.